kan beskriva a-kassan som frivillig arbetslöshetsförsäkring som man kan teckna. Det är då som ett ekonomiskt skydd om man nu skulle bli utan arbete. Och det är väldigt viktigt att påpeka att a-kassan, det sköts inte automatiskt, utan det är någonting man själv aktivt måste välja att vara medlem i. Det är inte heller obligatoriskt att ha det, men det är väldigt viktigt ifall man inte, ifall man skulle bli utan arbete. Och för att ha rätt till ersättning från A-kassan så finns det villkor som man behöver uppfylla. Det är två stycken som vi kommer prata om lite, ja, lite senare. Det är ett grundvillkor och arbetsvillkor. Och ersättningen man får, den baseras på den lön man har haft tidigare. Och man kan få upp till 80% av sin tidigare lön. A-kassan har för tillfället ett tak. Och det innebär då att man kan få ersättning för upp till 33 000 kronor per månad. Det är alltså den lönen, om man har haft den lönen tidigare, så är taket nu, det ersätter upp till 33 000 kronor per månad. Ifall man tjänar mer än 33 000 per månad så behöver man ha en inkomstförsäkring. Och det ska vi också tala om lite längre fram. När man är medlem i A-kassan och uppfyller alla villkor så får man ersättning för varje dag som man är arbetssökande. Och det gäller alltså måndag till fredag. Lördag och söndag ersätts inte. Och det som är viktigt att veta är då att man fyller i det som kallas för kassakort. Där man kan välja bland lite olika alternativ. Det kan till exempel vara då, om man har varit arbetslös alla dagar, måndag till fredag, så kryssar man i det. Så A-kassan vet exakt vad man har gjort alla dagar som man, när man fyller i de här kassakorten. Och det är viktigt att även skicka in dem i tid så att man kan få sin ersättning i tid. Man kan nämna, det jag kan nämna nu också är att handläggningstiden är ju lite lång baserat på det som händer i samhället just nu. Så man kan vänta ett par veckor för att få sitt ärende bedömt. Vi har fått en fråga redan, Claudia, och det är om det är röda dagar. Hur ser det ut då med ersättningen? Av det jag har läst tidigare så var det ju så att måndag till fredag gäller. Även om det är en röd dag, till exempel på en fredag, så får man ju ändå ersättning för den dagen. Det är bara lördag och söndag som man inte får för. Jättebra. Är det någon annan som har någon fråga? Nej. Ja, precis som jag sa nu, det här med handläggningstiden, det kan ta lite lång tid baserat på det som händer i samhället just nu. Så man får ha lite tålamod med det. Villkoren då. Man måste uppfylla ett grundvillkor och ett arbetsvillkor för att kunna få ersättning från A-kassan. Grundvillkoret kan vi börja med.
Man ska kunna jobba minst 3 timmar varje arbetsdag och i snitt minst 17 timmar i veckan. Man ska även vara anmäld som arbetssökande hos Arbetsförmedlingen. Det är alltså väldigt viktigt. Det går inte att få A-kassa om man inte är anmäld hos Arbetsförmedlingen. Det är även viktigt att veta att man ska stå till arbetsmarknadens förfogande. Vilket i kort innebär att man ska kunna ta ett arbete när som helst och att man är tillgänglig för arbete. Man får alltså inte tacka nej om man skulle få erbjudande om någon slags jobb. Och ifall man har särskilda skäl till varför man inte kan ta ett arbete så får man bedöma utifrån den situationen. Men i allmänhet så är det så att man inte får tacka nej till jobb. Så har vi arbetsvillkoret. Det är en huvudregel att man ska ha arbetat minst 60 timmar i månaden under minst 6 månader. Och så har vi en alternativregel. Du har arbetat minst 420 timmar under en sammanhängande period på 6 månader. Och i varje månad måste du ha arbetat minst 40 timmar. Det här villkoret har ändrats en del nu på grund av rådande omständigheter i samhället på grund av viruset. Och innan så var det lite andra tidsramar vad gäller hur många timmar man måste ha jobbat och hur lång tid och så vidare. Men det är så som det ser ut nu. Måste ha arbetat minst 60 timmar i månaden under ett halvår eller minst 420 timmar under en sammanhängande period på 6 månader. Och i varje månad måste man då ha jobbat minst 40 timmar. Så även de som jobbar mindre än deltid kan ha rätt till ersättning. Vi har fått 2 frågor, Claudia. Ja. Och det är det här med när man jobbar måndag till fredag, kan man då jobba extra på lördagar och söndagar utan att det påverkar ersättningen som man får måndag till fredag? Ja, just det, det är en bra fråga. Jag vet att när man får aktivitetsstöd så går det bra. Men jag vet faktiskt inte riktigt vad det gäller A-kassan. Jag tror att jag behöver kolla upp det och återkomma. Jag tror att det är så att det gäller 5 dagar. Du får ersättning 5 dagar för en vecka. Och om du då jobbar lördag och söndag så får du ersättning för 3 dagar ytterligare den veckan. Okej, ja, att man, okej, då tas de 2 dagarna där. Ja. Okej, så man ersätter de dagarna då. Precis. Vi har även en fråga till och det är, vad händer när man fyller 25 år? Hur blir det då? Och det är Julia som går just nu på aktivitetsstöd ifrån Försäkringskassan. Du menar vad som händer om man fyller 25 år? Mm. Allting baseras ju på hur lång tid man har jobbat och hur mycket. Precis. Det handlar inte så mycket om ålder vad gäller A-kassan. Nej, det tror inte jag heller. De tittar ju på vad man har gjort under det senaste året. Precis. Tack. Inga andra funderingar så? Eller någon som vill säga någonting? Kent har en kommentar här om att att ska det inte vara under de 12 senaste månaderna, att man har jobbat 60 timmar i månad under de 12 senaste månaderna, antar jag. Du får gärna förklara vidare, Kent, om du har en annan. De tittar ju på
det man har gjort de senaste 12 månaderna. Bara av 6 månader måste man ha varit aktiv och jobbat. Så det stämmer ju att man tittar på det senaste året. Precis. Tack så mycket, Claudia. Då kan vi gå vidare om det inte är någon annan som vill säga någonting. Medlemskapet då, om vi tittar lite närmare på det. Det kostar att vara med i A-kassan. Det är lite olika. Det kan kosta cirka 100-150 kronor per månad att vara medlem. Beroende på vilken A-kassa man väljer. Det är lite, ja, det varierar i pris. Och nu så är det ju lite annorlunda regler. Man kan ha rätt till inkomstbaserad ersättning redan efter 3 månaders medlemskap i A-kassan. Eftersom varje medlemsmånad nu räknas som 4 månader under perioden mars till december 2020. Och det är på grund av viruset då. Rådande omständigheter i samhället har bidragit till de här ändringarna. Tidigare behövde man vara medlem i 12 månader för att kunna få ut ersättning. Så det är lite andra regler nu. Så det räcker alltså att man är medlem i 3 månader för att kunna ha rätt till den ersättningen som är inkomstbaserad. Och det finns olika A-kassor att välja bland. Till exempel så har vi Alfa-kassan som välkomnar alla oavsett yrke. Vi har även Kommunals A-kassa, Unionens A-kassa med många fler. Vissa A-kassor är specialiserade på vissa yrken. Till exempel så har vi hotell och restaurang som är ett fackförbund. Vi ska prata lite om det också. Men de har ju sin egna A-kassa och då är alla som jobbar inom hotell och restaurang välkomna dit. Men Alfa-kassan till exempel då som vi har nämnt här välkomnar alla oavsett yrke. Så man får kolla lite vad som passar den. Vilken A-kassa som passar den bäst. Är det någon som undrar någonting kring det här? Nej, vi är fortfarande kvar lite i chatten angående hur man rapporterar på kassakorten där måndag, fredag, lördag, söndag. Och självklart så ska ju allting rapporteras vad man gör. Om du jobbar 6 dagar en vecka så ska du ju rapportera alla 6 dagar, de timmar som du har gjort, eller minuter som du har gjort. Så att man ska rapportera allting på den. Exakt, och på kassakorten har man ju olika alternativ som passar. Till exempel om man har varit förhindrad eller om semester finns också att välja, arbetslös. Man arbetar. Det finns många, många olika alternativ att välja bland. Precis. Och det som du sa, Anna, där, det är ju viktigt att man fyller i rätt. Ja, det är väldigt viktigt att man gör det. Och har man frågor om hur man ska fylla i kan man alltid ringa till sin A-kassa och fråga dem. Hur gör jag? Så här har jag jobbat. De brukar alltid kunna hjälpa till om det skulle vara något. Det är väldigt viktigt att ta kontakt med kundtjänst om man behöver hjälp så att allting blir korrekt.
Precis. Det är fortfarande så att många tycker att du hörs lite dåligt, Claudia. Så du får gärna ta i så mycket du kan och prata så nära din mikrofon som möjligt. Det är jättesynt faktiskt. Ja. Ingen aning. Nej, jag vet inte heller. Men bara så du vet om det. Men jag hör dig bra. Ja. Det får vara så idag tyvärr. Men jag får göra mitt bästa. Det blir jättebra. Ja. Ja, då har vi pratat lite om medlemskapet då i A-kassan. Hur lång tid kan man ha A-kassa? Det är så här då att man kan ha A-kassa i 300 dagar. Och det går även att få 150 dagar extra om man har barn under 18 år. Det är väldigt viktigt att veta det, att man har den möjligheten. Och många undrar säkert, vad händer när dagarna är slut? Efter att dagarna är slut och ifall man inte uppfyller ett nytt arbetsvillkor så kan man delta i jobb- och utvecklingsgarantin via Arbetsförmedlingen. Och då får man ersättning av Försäkringskassan i form av aktivitetsstöd. Och jag vet att det är många här som lyssnar idag som har det. Aktivitetsstöd. Så man har ändå ett skydd efter A-kassan. Då deltar man i jobb- och utvecklingsgarantin. Och så får man kanske delta i något program via Arbetsförmedlingen eller någon annan aktivitet. Så det är det som händer då efter att A-kassan, efter att dagarna är slut. Är det någon som har någon fråga kring det här? För det vet jag att många brukar undra det. Vad händer liksom efter? Och så här, när man har haft aktivitetsstöd i ett år, har man rätt till, eller ett eller två år, har man rätt till att förlänga det? Det är ju Arbetsförmedlingen som bestämmer allting kring det. Anna, vet du om det är så att man förlänger det efter en period? Eller hur, för det, jag vet att reglerna har ändrats en del. Nu lyssnade inte jag lite för jag skrev här samtidigt. Så ställ frågan igen. Ja. När man har haft en period aktivitetsersättning, stöd. Har man rätt till en period till om man skulle vara i ett program eller om man är på väg in i ett program? Det kan inte jag riktigt heller, men jag tror att det är så att du måste ha alltså du måste återgå till jobb eller någonting för att kunna få A-kassa igen, om man så säger. Nej, så. Men inte A-kassa, men aktivitetsstöd. Alltså aktivitetsstöd. Det kan du ha, alltså aktivitetsstöd kan du ha ganska lång period, tror jag. Sen så är det självklart så sänks ersättningen, sjunker med tiden. Ja. Jag vet inte om det finns någon begränsning på aktivitetsstöd. Jag kan googla på detta samtidigt här så ska jag ta reda på det och svara på strax. Innan så var det så att det inte fanns någon begränsning, men jag har för mig att de reglerna har ändrats lite grann. Jag tror du har rätt, Claudia, att tidigare så var det hur länge som helst, men alltså, ja. Nu är det alltså 450 dagar, sen måste du uppfylla ett arbetsvillkor och extra tjänst som man kan få om man är i jobb och utveckling. Den räknas inte som arbetsvillkor. Nej, precis. Ja, exakt. Det är viktigt att veta det också. Extra tjänst räknas inte. Man kan inte få A-kassa efter att man har slutat sin extra tjänst. Men en nystartsjobb kvalificerar för A-kassan. Man uppfyller ett nytt arbetsvillkor när man har nystartsjobb, men inte extra tjänst. Så
det stämmer. Kan man få extra ersättning i form av aktivitetsstöd när man har barn under 18 år? Ja, det var också en jättebra fråga. Vi får se om jag kan hitta lite här på internet. A-kassan, då får man ju 150 dagar extra, men vad händer med aktivitetsstödet? Det är ju också en bra fråga. Vi ska se. Jag har skickat en länk till Arbetsförmedlingen där man kan gå in och läsa om aktivitetsstöd och utvecklingsersättning. Man får gärna gå in och läsa det själv och så kan vi kanske gå vidare så länge med vårt seminarium för dagen. Ja, precis, för det är väldigt mycket information faktiskt. Det är ju så. Jag kan faktiskt inte hitta någonting om aktivitetsstöd och barn under 18 år. Jag tror att man, det som du Anna säger, man får gå in där och kolla lite själv. Om man hittar. Och fråga din coach direkt till din coach. Det kan ju vara semester just nu, men vänta tills efter semestern då. Du har ju en semestercoach nu, men om du vill ha en specifik hjälp så ta med din ordinarie coach när hon eller han är tillbaka ifrån semester. Så ska ni få alla svar. Men ni kan också gå in och läsa själva. Jag vet själv, jag kommer ju själv ifrån, jag har varit deltagare i det här programmet Stöd och matchning på Curonova, har senare blivit anställd. Jag har varit sjukskriven och haft aktivitetsstöd i många år. Så att man brukar få hjälp faktiskt. Det låter jättebra. Då vet ni lite. Perfekt. Då går vi vidare. Jag nämnde lite om inkomstförsäkringen tidigare. Det är ifall man skulle tjäna mer än 33 000 kronor per månad. Inkomstförsäkringen är ett komplement till A-kassan. Och eftersom A-kassan har ett tak som för tillfället ersätter upp till 33 000 kronor per månad, så behöver man ha en inkomstförsäkring för att kunna få ut mer pengar ifall man tjänar mer. Det är också viktigt att veta att från och med januari nästa år så kommer taket bli samma som det var tidigare. Och det är alltså 25 025 kronor per månad. Och som sagt, försäkringen kan vara till hjälp ifall man tjänar mer än 33 000 kronor per månad. Det kan vara bra att veta vad den nuvarande ersättningen är. Det är 1200 kronor per dag de 100 första dagarna. Och efter det är det 760 kronor per dag. Och det är innan skatt. Och det gäller en viss period. Från den 13 april 2020. Till 3 januari 2021, alltså nästa år. Hur gör man då för att teckna den här inkomstförsäkringen? Jo, det går att teckna antingen hos A-kassan eller det fackförbund man är medlem i. Och då tänker ni att, ja, men då kanske ni tänker att fackförbund och A-kassa är inte det samma sak. Men det är faktiskt en skillnad mellan A-kassa och fackförbund.
ett fackförbund. Ni har säkert hört talas om när någon säger att man är medlem i facket. Det är inte samma sak som A-kassa. Man är medlem i facket för att få hjälp ifall någonting inte står rätt till på arbetsplatsen. Det kan till exempel vara att man har någon slags konflikt på arbetsplatsen som man behöver få hjälp med. Eller om man till exempel inte får ut sin lön, så kan man få rättslig hjälp av sitt fackförbund. Så de kan hjälpa till med många olika saker. Och det kostar att vara medlem. Det kan variera i pris, men allt från 200 till 800 kronor i månaden. Och det baseras ganska mycket på hur mycket man tjänar. Så det är två olika avgifter. Avgifter för facket, avgifter för A-kassan. Det är viktigt att komma ihåg. Har ni någon fråga just kring det här? Nej, ingen fråga just om detta. Lars Åke skriver bara det att efter de första 100 dagarna så är ersättningen nu max 1000 kronor. 1000 kronor. Maria skriver också, har varit kommunalt anställd tidigare och kommer nu börja ett annat jobb från och med måndag. Ska man vara med i ett annat fackförbund då? Vad säger du, Claudia? Jo, det är ju så. Jag har själv varit med om det. Att när jag bytte yrke så var jag rekommenderad att byta. Det bästa skulle vara om du pratar med din arbetsgivare och ser vilket fackförbund som gäller på din arbetsplats. Vad dina kollegor har och lite så. För det kan ju vara viktigt att byta ifall det är en specifik bransch. Så prata med din arbetsgivare och se lite, vad har de för fackförbund? Vad har dina kollegor för fackförbund? Man kan också ringa direkt till AKA eller till sitt fackförbund och fråga. Mm. Det har jag gjort tidigare då jag bytte jobb. Så frågade jag, nu ska jag byta jobb och jag ska jobba med detta. Kan jag fortfarande vara medlem hos er? Och så sa de ja eller nej. Så kolla med arbetsgivare, kolla med fackförbund, så löser ni det. Ja, precis. Då får du all information du behöver. Det låter jättebra. Nu ska vi se här, det har kommit lite kommentarer, jag skriver samtidigt så jag hänger inte med här nu. Att man kan kolla med, om man är med i ett fackförbund så kan man kolla upp om det finns försäkring. Och det är ju helt rätt, många fackförbund har ju väldigt goda erbjudanden om försäkringar. Så det ska man absolut fråga dem och ta reda på. Mats H skriver att facket har satt sig knät på arbetsgivarna, så förvänta er inte allt för mycket hjälp. Kent säger att ditt fack vet vart du ska prata med dem. Det är nog om man behöver byta fackförbund. Maria svarar, har jobbat i vården förut och nu blivit anställd som sömmerska. Och hon tackar för den informationen. Och där har vi ju gått igenom det mesta. Det var ju, nu ska vi se här, nu tappade jag bort det. Där att fackförbund har satt sig i knät på arbetsgivare. Så kan det kännas ibland. Men jag vet ju också att många har fått god hjälp av sitt fackförbund när det har uppstått problem. Så att Man hoppas ju att man ska få god hjälp också. Eller vad säger du, Claudia? Jo, absolut. Och det beror verkligen på vad det är för situation. Och det är ju svårt. Man får ju bedöma från fall till fall. Men själva meningen med facket är ju att man ska ha någon som hjälper till. Ifall det är något orättvist som händer på arbetsplatsen. Och jag känner också till fall där personen har fått jättemycket stöd och hjälp. Och
Ja, så det är viktigt att ha den hjälpen. Precis, jag håller med dig Claudia. Perfekt. Ja, lite annat som är jättebra att veta, lite övrigt har vi här. A-kassa och karenstid. Det är ju så här att om man har blivit uppsagd, till exempel på grund av arbetsbrist, så har man 6 karensdagar. Och det innebär då att under de dagarna så utgår ingen ersättning. Vid egen uppsägning är det 45 avstängningsdagar och därefter inleds A-kasseperioden med 6 karensdagar. Och då är det ju lite längre tid som man är utan ersättning. Och som sagt, det utgår alltså ingen ersättning under de dagarna. Men det har ju ändrats lite grann nu. På grund av rådande omständigheter så har man för tillfället inga karensdagar. Så man får ersättning från dag 1. Så det är bra att veta vad som händer då om man blir utan arbete. Men inga karensdagar. Hur länge gäller detta? Det gäller till slutet på året. Vi har fått en fråga härifrån Vida också. Ja. Att det här att det inte är några karensdagar just nu då på grund av covid-19, corona. Gäller det även om man säger upp sig själv att man inte har några karensdagar eller avstängningsdagar? Avstängningsdagar har man nog, för att det är ju inte samma sak som karensdagar. Så 45 avstängningsdagar har man. Men inga karensdagar? Det låter som det. Men vi får väl kolla upp det för säkerhets skull. För det handlade bara om det här med karensdagarna. Att man inte har det. Precis. Så att det vi kan säga det är att om man har blivit uppsagd från sin tjänst så har man inga karensdagar idag, utan du får A-kassa ifrån dag 1. Precis så är det. Det står faktiskt inte så mycket om det, så det är svårt att säga faktiskt. Just vad gäller situationen idag. Om man skulle säga upp sig själv. Det är ju alltid lite risky business att säga upp sig själv. Så att om man skulle ha ett jobb och behöva säga upp sig, så kolla upp det, sådana saker, vad det är som gäller med ditt fackförbund, din A-kassa. Ring och prata med dem, fråga innan du skulle säga upp dig för att få en tydlig information. Vi ger bara en liten allmän information här. Precis, det är alltid bra att ta kontakt med kundtjänst så att man får all information man behöver. Jättebra. Det som också är bra att veta, vi har ju pratat mycket om det här med den inkomstbaserade ersättningen, men det finns även någonting som kallas för grundersättning. Och den går att få utan att vara medlem i en A-kassa. Det innebär en arbetslöshetsförsäkring utan att betala medlemsavgift till A-kassan. Den är mycket lägre, eftersom den inte baseras på tidigare lön. Så det är bra att veta det också. Så ifall man inte har varit medlem 3 månader så som det är nu, så kan man få ut en grundersättning. Men det är också bra att kolla upp hur mycket det egentligen är nu, för det har också ändrats lite grann.
det någon fråga? Någon har någon fundering eller så? Kristina skriver så här att se till att arbetsgivaren säger upp dig även om de försöker pressa dig att säga upp dig själv. Och hon skriver också att hon har hört både det ena och det andra där. Och det är ju det som, alltså kan arbetsgivaren säga upp dig så har du en bättre situation. Det, då får du 6 karensdagar eller inte någon just nu då. Det är det bästa. Jag ska inte gå in där, men man får vara lite försiktig där och ta hjälp av sitt fackförbund om det är så att de försöker pressa en till att säga upp dig. Precis. Och där har vi en situation där det passar jättebra att ta hjälp av sitt fackförbund. Mm. Det är en väldig skillnad om man blir uppsagd när man säger upp sig själv. Det är ju en väldig skillnad. Precis. Ska vi se här. Sonny skrev någonting här. Ville bara tillägga det. Ja, det har vi nog kanske svarat på redan. Har ni fler frågor och funderingar får ni gärna komma med det. Det med grundersättning. Menar du att man kan få alltså lite lägre ersättning och den är inte baserad på tidigare lön? Det menar att man inte har jobbat innan. Om man har varit bara student, kan man få det? Nej, man måste ju fortfarande uppfylla villkoren. Men det handlar bara om att om man inte är medlem i A-kassan så kan man få grundersättningen. Okej, men du menar att man har jobbat innan lite? Precis. Det handlar ju om att man måste uppfylla arbetsvillkoret och grundvillkoret. Okej, tack. Så det gäller fortfarande. Och de arbetsvillkoren som var ju att man ska ha jobbat minst 60 timmar per månad i 6 månader. Kommer jag ihåg rätt? Vi ska se, vi kan ta tillbaks här. Ta en titt villkoren. Här har vi den. Precis så var det. Minst 60 timmar i månaden under ett halvår. Minst 6 månader då. Precis. Och det är ju som Toivo skriver att det finns en annan ersättning om man inte har jobbat. Och det finns ju någonting som heter Alfa-kassan där man kan ha sin A-kassa. Men Alfa-kassan kan ju också, om man inte har någon A-kassa så kan man söka till dem och få en liten ersättning, en grundersättning. Precis. Det är grundersättningen, precis. Precis. Julia Messing skriver så här. Jag sa upp mig, fick 4 månader fullt betalt och fick vara arbetsfri. Men vilket innebär att jag inte behövde jobba hos dem utan vara fri att söka andra jobb. Om de skulle säga upp mig så var jag tvungen att jobba i 6 månader hos dem. Då därav valde jag att säga upp mig själv. Jaha. Mm. Ja. Det låter ju som en speciell överenskommelse som ni har gjort då med arbetsgivaren. Ja, det var det, skriver Julia här. Mm, precis. Ja, som sagt, alla situationer är ju unika. Så det kan ju variera från situation till situation hur man bestämmer med sin arbetsgivare.
Ja, det är, så är det ju. Och vi har alla varit med om eller hört talas om många situationer och ibland känns livet orättvist, men det är ju man utgår ju från de här reglerna som du har berättat om idag, Claudia. Bra. Det är ingen annan som har någon fundering eller någon som vill dela med sig av någonting. Någon har upplevt någonting annat eller ja, ni vill prata lite. Jag avslutar inspelningen och så kan vi fortsätta och prata om det är någon som vill säga något. Mm.